Hej allesammans, det är Hugo och jag ska göra Let's Play Ethermod till och med. Så då börjar vi. Jag byggde bara en portal för jag vill inte att vi börjar Let's Play med vanlig Minecraft Let's Play och så måste vi gå bygga och så tar det jättelång tid, så jag tänkte vi kunde bara börja direkt och gå till Ed. Och nu hoppas jag att vi börjar på mark i alla fall. Skulle jag gärna uppskatta. Men troligen gör vi inte det. Och det gjorde vi. Förlåt, det kan lägga till. Där ser det ut som en bra ö. Jag kommer snart att börja. Okej, jag är tillbaks. Sorry. Men... Nej! Inte här uppe. Inte här uppe. Men... vi försöker ta oss till den där lilla ön. Okej. Vi behöver lite mer jord. Ja. Förlåt lite bakgrundsljud. Det är lite jag har lite bakgrundsljud. Liksom en störande lillebror som bakgrundsbild. Eller bakgrundsljud. Inte bakgrundsbild. Nu kan vi bygga hitåt. Och det kan börja lagga lite. Jag tror att det går ganska fort att lägga sten med det här. Eller det går inte ganska fort, det kan gå lite då. Det går mycket snabbare än att hugga cobblestone i alla fall. Nu vill vi inte ramla ner för hela. Nej Dennis, jag säger till. Nu kommer det bli lite blåbär. Där är sånt där träd som jag inte fattar. Men vi börjar hugga lite träd. Och kolla inventoriet ut. Ska inte ha på termometret. Eller det är fortfarande på med. Jag tänker inte. Ska man säga? Jag vet inte. Skywood plank. Så där, så spelar en yxa till det också. Just det, man får ju 2. Det sa en kompis till mig. Så vi ska bygga en sån här till att börja med. Ni får dubbelt av allt. Vi går och hugger det här trädet.
Jag tror det här är ett sällsynt träd. Jag tror att man kan få något av det. Därför. Ja. Men du, jag hugger inte hela trädet. Jag är lite lat just nu. Vi har ett vattenfall här. Kan vi kolla lite? Det där var nära. Där har vi lite sånt här material. Kan vara bra att ha. Som vi inte ska hugga. Wow, det är ganska många sådana. Och där var den. Ja, men vi ska gå och göra en stenpick så vi kan hugga det där. Se vart var huset. Det var ungefär här. Men vi bor inte här. Då gör vi det här till. Ja, men det här kan vi fortsätta med i nästa del. För nu var denna slutdel. Tack då.